Hej, jag står här och tittar på våran post, vad heter det? Postgubbe, brevgubbe som lämnar posten. Han var lite söt. Idag ska vi ha Lotta instruera. Det var ett tag sedan och jag tänkte bara visa att jag har blivit lite hulligare, gått upp lite i vikt. Så min portakatt som jag fortfarande har inopererad syns nästan ingenting. Här sitter den. Nu ser man den knappt, förutom när man gör portakatt, inte portakatt. Portakatt, inte portakatt. Så gör man så här så kommer den ju fram såklart. Men om man bara står rakt upp och ner så är den faktiskt helt okej, förutom ett litet R förstås. Men det är för att jag har gått upp lite vikt och är lite rundare på överkroppen. Och den svenska sjukvården är ju fantastisk, eller hur?